Andreas Alm, match nu igen mot Åtvidaberg, ett lag som vi förlorade mot i våras. Vad gör vi annorlunda matchen mot Friends? Ja, det är jättesvårt att... Ja, för det första är det hemmaplan. Men vi är bra slag, så att vi är ett bra vass passningsspel och full fart i våra löpningar offensivt. Och då tror jag att vi är för tillfället väldigt svåra att hejda. Vad skiljer det sig då? För vi hade svårt att dyka upp deras försvarsspel när vi förlorade 1-0 mot på Kopparvallen. Ja, det hade vi. Det var både och. Där vi skapade säkert fem stora, riktigt stora kvitteringschanser sista 20 minuterna. Så att vi dyrkade upp det så långt fram till målvakt i alla fall. Så gjorde deras Gustafsson ett par fina räddningar. Men det är klart, det är ett allsvenskt lag som har haft faktiskt en hel del framgång under säsongen. Även om nu bara haft lite knapet med segrar på slutet. Men de har kvalitet, de har en del vänsterfötter som är väldigt svåra att hantera om man inte gör det rätt. Jag tror för många AIK-supportrar är Åtvidaberg fortfarande ett bottenlag sen de kom upp i Allsvenskan. Men faktum är att de är ju ett lag i mittenskiktet. Vad gör vi för att slå dem imorgon? Vad har vi för nycklar? Ja, det är de nycklar som vi alltid har mot olika lag. Men jag tror att vi har blivit allt bättre på att spela mellan motståndarnas lagdel. Att vara trygga där med bollen. Att bli rättvända och därifrån hitta nya löpningar. Så att det är en sak som vi har märkt. Vi var också i perioder bra i Malmö på att försvara oss. Vi hade en jäkligt bra offensiv defensiv där vad det gäller backlinjens spel. Så att det är förhoppningen åter att vara så framåtlutad i försvarsspelet som man kan vara.